till min dotter om jag hade någon. Tror du att Sverige är ett klassamhälle? Klassamhälle, vadå? Vilgot Sjöman har en idé med sin film. Och den idén är Lena Nyman. Kvinnliga präster, aborter, sexualundervisning. Tror inte du att de är lite knullfixerade? It did phenomenally well in the United States. It actually smashed the all-time art house record in New York. Jag fick så mycket skit alltså. Jag hade ful kropp. Jag var för tjock. Det var inte ett ord om vad jag gjorde. Utan det var bara hur jag såg ut. Det pris som en skådespelare får betala för att vara storartad är ofta högt. Vad är det du hoppas på nu då? Jag hoppas att jag ska lyckas med kärlek. Tre gånger till jord. Hon blev ju kallad geni. Jag kan tycka att hon var ett av de få genierna i min generation. Din uppgift stavas uppror.